snodde. Nej, varför då? Hans mamma hade nog inte någon mat åt honom i sitt huvud. Han var för liten så han hade nog inte klarat det. Stackaren dör nog. Vill du göra det? Får jag lära in det? Ja, du kan ju försöka. Men det kan nog bli ganska roligt. Pappa sa att om jag tog på mig det arbetet så skulle jag få lammungen till min egen. Åh, vad jag blir lycklig. Jag tror nog att jag är hans riktiga mamma. Det tror jag också. Det ser lika ut på.